Sista är bara från kölmåla typ och skada oss. Vänta högre. Det är gärna faktiskt. Nej, förra enkel där. Hon är för dumt. Hon är spotta. Så fan inte. Jag behöver inte fel. Jag tror att hon är gärna så fint. Så stack. Hon är fint till vänster. Okej. Det är skåd med att man har slutat. Det är Gustav och ska jag stå på en försiktig antikon. Vad ser jag här? Bomma så att ingen granskare måste flära. Och det jobbar jag. Ja, kyrk och rot och rot. Ja, det är det. Har du några fall då? Bara där. Vem blir den där med? Jag väntar liksom att det ska bli mått. Jag tror jag. Det är inte. Det är en sån skicklig sniper. Han är inte så oss. Det är så han död med den där tanksen på hans spåne. Nice. Kommer vi om. Lasse är inte riktigt på något sätt med ett spåne. Den här kampen tränar genom tredje väggen. Det är inte det, det är helt till vänster på oss. Nej, det är helt. Det är bara så lite. Jag tror att jag får. Akkurat för långt att vi kan skita om han inte ens kan. Det är till höger då. Vänster är till. Jag ska smaka ut det. Får du inte maka på ett mat? Vänta dig. Följerna kärten, ni får inte maka. Ja, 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 ja. Den var sniper för att den skriper. Eller vem var det här? Det är en detakt också. Yes. Flera folk på det är min busk. Det är en mykogas, det är ju jävla lukt. Den där med det här. Det är ännu en tank som sitter skit på ett eller annat. Klart för så får vi ett hus här, så han sitter. Det är inte lätt att träffa. Så jag sa att de har hågen som startar. Där! Där är det. Jag ska grabba tak igen. Om du träffar så drar vi igen en kärn. Ja, snabbt då. Och så kan du alla... Teammaten skrupperar så att FPG är antagligen. Det är det. Det är ju också så. Det är kupan. Knockarna rupperar oss. Det är till vänster. Så det är en del med det. Det är vant. Oj, det var för lite tema. Det är som en dag där. Jag vet inte. Jag tror att jag kan inte ryska. Jo. 16-0. Du fick all night, eller? Jag fick inte ace. Jag fick ace. Vad är det för? Ja. Oj, ja, du ser... Det ser ganska ut.